där med givakt på restauranger till mig och ska säga men jag åker runt nu. Jag har en stämpel. 07 skulle jag ge va? Vad fan? 07. Thank you.
Ja, då står vi här framför Martin Hansens kök. Det är cirka 2:40 kvar. Nu har jag då med mig Claes hela vägen. Det är nästan omöjligt att bli av med honom. Men det är trevligt att han vill hjälpa till. Allt är redo. Han har redan tittat in vilken tallrik han ska äta. Claes, han signerade precis en kokbok här till en av besökarna och skrev att han vann 2007. Vilket då var 5 år fel, så att... 07 översträck och sen stod det 12 istället. Jag ber om ursäkt igen. Det var verkligen inte meningen. Så att om någon skulle komma ihåg när du vann så är det ju du då. Ja. Martin tävlar här nu då med en hasselnötstekt filé och krispiga vingar av garnfångad slätvar från Skagerrak med kravmärkta blåmusslor, ekologiska lökar, pepparrot, brynt benmärg och krasse. Vingarna här då, det är alltså slagen på slätvaren som Martin torrgravar och sen panerar och friterar. Så blir det ett krispigt tillbehör. Den brynta benmärgen, den tas ut ur benet, bryns på i ett hårt en kastrull. Och av denna benmärgen gör sen då Martin en varm majonnäs. Ser gott ut. Ser väldigt trevligt ut. Och vi kommer givetvis prata med Martin direkt efter också. Han får berätta lite vad han har tänkt. Han skriver då här, som jag sa tidigare, jag känner för rätten ett enkelt och naturligt val. Och det är det man ska göra när man tävlar i matlagning. Man ska jobba med den maten man känner för, den mat man står för. För då blir det oftast bra resultat. Som ni ser då så har ju de flesta kockarna som har tävlat idag, det är mycket små fina tillbehör och lite strössel och annat som åker på. Många detaljer som ska förhöja totalupplevelsen av rätten. Det är 30 sekunder kvar. Drar man över tiden så får man ett litet poängavdrag. Men det krävs en minut överdrag. Brukar inte vara någon fara. Kom igen, Martin. 5. Varsågoda. Då var Martin klar. En stor applåd. Snyggt jobbat. Ja, det är framgångt riktigt. Där går maten ut till juryn. Det är tallrik nummer 10 juryn äter. De bedömer alltså 20 poäng på smaken och 10 poäng på utseendet. Det är väldigt vanligt nu för tiden att man serverar sås vid sidan om så att juryn kan hälla på rätt mycket av den. Det är en viktig del av en maträtt, såsen. Martin fixar till sina sista aporer där i såskannorna. Och där försvann han med dem. Det luktar otroligt gott, så här hasselnötter och brynt smör och verkligen fina. Tallriken är, jag vet inte om man ser det i kameran, men den är så här lite lergods med vackra mönster i. Så väldigt fin. Alla är helt originella i sig själv. Vi har haft hasselnötter på nästan hälften av tävlingsbidragen idag. Varför tror du det är så? Nej, så tittar man på många av bidragen så har många varit stekta eller brynta på något sätt. Och de här tonerna går ju igenom. Det är brynt smör, det är hasselnötter. Det finns ju liknande toner som flöttar lite. Det går inte att komma ifrån. De flesta tycker det är väldigt gott med brynt smör. Och det är också det handlar om, att faktiskt laga den absolut godaste maten. Och då får man ju se till sig själv. Ja, det är absolut ett bra tillbehör när det gäller
smaklig. Där kommer Martin. Trevligt. Välkommen fram. Och inte blömmer sig så. Kör på. Jag var inte blyg. Varsågod. Tack, tack. Mycket smör. Kan du bara berätta lite för oss? Jag ser ju här lite grann på min text vad vi har, men att du går igenom det och hur du tänkte och så. Ja, så hur tänkte jag? Ja, så jag tänkte tillbaka till grunderna, stekt slätvar i hasselnöt och brynt smör. Det kan ju inte bli godare, tänkte jag. Mm. Och jag gillar ju fish and chips när det är jäkligt gott, väl lagat. Så tänkte jag, gör man någonting på vingarna så man får ut hela fisken. Och så någon göddig majonnäs på det, så gjorde jag en varm benmärg och brynt smör med krassekräm till det. Och sen lite olika lökar, lite stekta saltbakade lökar, lite råstekta lökar, lite syltad lök. Och sen blåmusslor på det. Sen var det klart. Härligt. Det här är alltså den var, eller majonnäsen så att säga. Ja, eller ja, emulsion eller vad man kan kalla det. Brynt benmärg och brynt smör lite i. Väldigt hög och trevlig smak. Och sen pepparrot också, det glömde jag berätta. Det är också gott till fisk, så gjorde vi någonting roligt av det, torkade. Det blir gott med det där lilla stinget så, från krasse och pepparrot. Något nordiskt och jäkligt smaskigt. Det här slaget du har först gravat lite grann. Jag har gravat den lite med citron och socker. Väldigt fräscht och härligt ju. Som en liten, som du säger, det blir lite fish and chips-känsla fast på en liten högre nivå. Vad var det? Sen var det den också. Det är brynt lök och lite krasse i den krämen också. Det har jag glömt bort den alltså. Känner igen den från finalen förra året, ifall man ska vara lite så här. En god. Var den med det? Har du gjort den? Nej, ska jag inte ta äga nu när vi har... Om man inte ens vet vilket år man vann så ska man inte stå och sno grejer från... Nej. Det är gott. Nu var det meningen att du skulle hålla micken så det blir lite ordning. Så ska jag försöka smaka lite också. Musslorna, hur de är kokta naturellt? Nej, naturellt i vin. I vin? Ja, jag håller med dig. De här kombinationerna kan ju inte bli annat än trevliga och bra. Just den här lilla syran som kommer in från musslorna blir ju väldigt smarrig också. Vinkokt och de går ju verkligen igenom i smaken också. Jag ser att du har de små rötterna kvar. De funkar att äta, eller? Det är tanken att man ska äta allt på tallriken, så absolut ska man äta dem. Ja, smakar du dem då? Du blir testpilot, Claes. Ja. Han tog hela. Alltså. Kan du inte svälja den hel? För att de vet ju inte om du kan tugga rötterna. Man kan äta rötterna. Jättebra. Ytterligare en väldigt trevlig rätt och du ser avslappnad och du känns det ändå som du, ja, det var kontrollerat, lite stressigt på slutet, men jag tror jag satt tiden, eller du har ju en viss tävlingsvana måste jag säga. Så är det. Jag vet inte, jag tror jag satt tiden, eller? Ja, jättebra. Ja. Du drog över 10 sekunder någonting och det är absolut inga som helst problem. Ja, då är det en liten väntan för dig nu fram till femdraget. Strålande. Bra jobbat. Gött, Martin.